Ja, det är OS i Tullinge. Hur är stämningen? Du, den är förskräckligt god. Vill du ha OS i Tullinge? Absolut inte. Varför då? Vi tycker att OS i Tullinge, om man tänker sig lägga beslag på naturområden och andra fritidsområden för att sätta ett OS-stadion, då tycker vi är helt förkastligt. Men det är en kortvarig lycka, det är som att kissa byxorna, va? Det värmer skönt, men sen blir det kallt och trist. Tack. Hamra, Tullinge, Botkyrka. Det är här det är tänkt att bli skidtävlingar och skidskytte om Stockholm från OS. Efter att ha bott i Norge i flera år så vet jag vilken invasion av norrmän som väntar om det blir OS i Tullinge. Då är det lika bra att förbereda sig på den här sången. Vår sejern är vår. Vi har vunnit. Nej, det är fel. Hej, tror du det kan bli någon OS-stämning i Tullinge? Tror du att det kan bli någon OS-stämning i Tullinge? Nej. Det tror du inte. Vad tror hunden då? Ja, hon tycker nog att det borde falla ner någonting. Jaha. Och det tycker inte. En godis eller någonting. Ja. Men vill hunden ha OS? Nej, vill du ha OS? Nej, det kostar alldeles för mycket. Ja, nu ska vi in här på biblioteket. Vi har hört att hon som jobbar i receptionen är från Norge, så hon vill säkert ha OS. Vi får se vad hon säger. Vi har en trappor där uppe. Ska vi se snart. Är vi framme? Där har vi. Kanske de kan få ombyggt här också om det blir OS. Ja, hej, hur är OS-stämningen här i Tullinge? Det vet inte jag någonting om, men jag har inte fått med mig OS-debatten. Vill du ha OS då? I Sverige eller i Norge? I Tullinge? Ja, det kommer att bli helt Texas, sånt som det har varit i Norge när det har varit OS, men det blir bra det, säkert. Tror du att det kan bli stämning även i Tullinge? Ja, kanske inte så mycket som i Norge, men ja, det tror jag. Men det kommer väl några norrmän också då i så fall? Alltså, det kommer komma mer norrmän nästan. Ja. Kommer komma mer norrmän än Tullingebo? Ja. Jag tror det är det något norrmän kan, så är det ju att stilla upp på skiarrangemang. Så, ja. Vår, sejern är vår, vi har vunnit. Nej, det är fel. Vinner.